Ja, jag är Carl Sundholm. Jag jobbar på Jernhusen med fastighetsutveckling. Jag är civilingenjör, 38 år gammal och har jobbat här på Jernhusen i 4 år ungefär. Framförallt har jag jobbat med det här bygget som heter Kungsbrohuset. Det här huset, när vi påbörjade planera ut det här huset så hade vi bestämt oss för att det här skulle bli ett av de mest energisnåla husen som vi kunde överhuvudtaget bygga med dagens teknik. Och vi har läst otroligt mycket böcker, vi har haft väldigt mycket kompetens här och faktiskt lyckats bygga ett av världens, just nu i alla fall, energisnålaste kontor. Det har vi gjort genom kända metoder och en hel del spännande påhitt och innovationer som vi själva har kommit med. Men vi har faktiskt inte haft med några universitet och det är ingen forskning och sådär, utan det är existerande teknologier och teknik som vi har använt. Något av det vi tycker är absolut roligast och viktigast är att ta kunskaperna från det här huset och föra ut till andra. Och då framförallt till studenter. Det absolut roligaste vi har att göra är när man får komma upp till högskolan, arkitektur eller byggnadsingenjör eller motsvarande och berätta om det här huset. Hur har vi byggt det? Hur gjorde vi? Hur tänkte vi? Varför gjorde vi så? Varför gjorde vi si? För då får man ut det till verkligen framtidens ingenjörer och arkitekter. Och det är där säger vi åt dem att så här bra kan vi bygga idag. Och nu måste ni ta vid och bygga ännu bättre om när ni kommer ut. Vi har försökt utmana branschen lite och oss själva på ganska många sätt i det här bygget. Vi försöker gå jättelångt i energi men också i miljöfrågan och produktfrågan. Vad är det för byggmaterial som huset består av? Och då har vi koll på alla dem till exempel. Jag kollade i morse, 1266 byggmaterial var det före ni kom här. Varav då vet vi vad de här byggmaterialen innehåller. Vi vet hur de är tillverkade och någorlunda hur väl de sitter i huset och vilka mängder och sådär. Allt ifrån mattor till undertak, systemväggar, dörrar, handtag, glasskivor, undertakspapp. Ja, you name it, så vet vi vad vi har i huset.